Nej men hej och välkommen till den här första delen i kursen Avancerad webbutveckling med HTML och CSS. Jag heter Christian och jag ska lutsa dig igenom de här föreläsningarna och de här modulerna som vi har framför oss. Vi kommer idag att börja med att titta på webbläsare och uppgiften som webbläsare har. Som vi vet så finns det flera olika webbläsare och webbläsarna de har blivit en ganska oumbärlig del av vår vardag. Jag tror knappast att någon ta, kan tänka sig en dag eller två i rad utan att använda en webbläsare. Webbläsarna tillåter oss att surfa på internet, vi kan interagera med webbsidor, vi kan beställa saker, vi kan använda webbapplikationer och mycket, mycket annat. En sak som däremot är värd att komma ihåg är att ingen av alla webbläsare som finns är bäst. Det finns ingen webbläsare som är bättre helt enkelt, ingen är bäst i alla fall. Olika webbläsare är bra på olika saker och det är lite det som det kommer att handla om idag. Varje webbläsare har liksom sina särdrag och sina funktioner och vi kommer att kika lite grann på vad dessa kan vara idag. Webbläsaren har till uppgift att läsa text formaterad i form av HTML, Javascript eller CSS. Den här informationsklumpen överförs med hjälp av Hypertext Transfer Protocol. Webbläsaren lever i en så kallad Client Server-modell och det bygger på det faktumet att vi har någon i den här mängden som är en server, en webbserver och vi har flera stycken webbklienter som kopplar sig till denna server. Servern ligger och svarar på förfrågningar som kommer ifrån de olika klienterna och klienterna i det här fallet är olika webbläsare. De här webbläsarna ställer en fråga med hjälp av HTTP-protokollet och får ett svar även det med hjälp av HTTP-protokollet. Protokollet är helt enkelt den regeluppsättning som gäller för en viss kommunikation. Exempelvis så vill HTTP-protokollet, eller rättare sagt HTTP-protokollet säger att varje förfrågan börjar med ordet get, det vill säga hämta och därefter vilket filnamn vi vill hämta och slutligen vilket protokoll vi vill använda oss av. Http finns i flertalet olika versioner och eh, den sista argumentet där är vilken av version av http-protokollet som vi vill använda oss av. Det är bara filer som överförs mellan Client och server. Nätverket som ser till att överföra filen har ingen aning om vad det är för sorts fil. Ur nätverkets synvinkel är allt som överförs helt enkelt binär data och nätverkets uppgift är att transportera denna binära data från ena änden till den andra. Från klienten till servern och tillbaka från servern till klienten. En webbläsare. Det finns många att välja på, men en bra sak att ha med sig är att webbläsaren kan tolka HTML, CSS och JavaScript. Inget annat än HTML, CSS och JavaScript kan en webbläsare hantera. Så vad man än vill använda sin webbläsare till så måste man som utvecklare se till att allting kokar ner i HTML, CSS eller JavaScript. Som jag sagt förut så finns det ingen webbläsare som är bäst. Vi måste förstå varför det finns så många olika webbläsare att välja på. Några av de mest populära webbläsarna är Google Chrome, Firefox, Apples Safari och Edge. Vi har även Opera och många andra webbläsare. Tack vare att vi har en sån här mångfald av webbläsare så ger det mig som använder webbläsaren väldigt stora möjligheter, väldigt stora chanser att kunna välja vilken webbläsare som jag vill använda just nu. Om vi Sätter fokuset snarare på webbutvecklaren så måste ju webbutvecklaren säkerställa att webbplatserna fungerar korrekt och att webbplatserna ser ut som vi hade tänkt oss på den slutkundens skärm helt enkelt. Det finns som sagt flera olika webbläsare och eh, någonting som eh, lite grann i alla fall kan knyta dem samman är render engine. En render engine är en ganska viktig aspekt som skiljer webbläsarna åt. En render engine är motorn som sitter under motorhuven. Det är render engine som ser till att tolka texten som kommer i form av HTML, CSS och JavaScript och helt enkelt rendera det här på skärmen. En render engine är antagligen den viktigaste komponenten som finns i en webbläsare. Det finns flera olika render engine. Jag tänkte vi kan väl ta och titta på de största i alla fall. Det finns en render engine som heter Blink. Blink är en render engine som har utvecklats i open source anda och det är ett projekt som heter Chromium som, har, som mynnar ut i den här render engine. Ur projektet Chromium finns det några olika webbläsare som har fötts. Exempelvis på webbläsare som har fötts ur Chromium-projektet är Googles Chrome-webbläsare och Microsofts Edge-webbläsare. Båda dessa webbläsarna använder Blink-motorn för att kunna hantera saker som kommer in, det vill säga HTML, CSS och JavaScript. Nästa exempel på en open source baserad render engine heter Gecko. Gecko är den render engine som vi hittar under motorhuven i webbläsaren Firefox från Mozilla. Ytterligare en render engine är den som vi kallar för WebKit och WebKit tillverkas av Apple och sitter som render engine i deras eh, Safari webbläsare. <hör> vi ville ju att eh, våran webbläsare den ska vara. Ja, det finns många olika sätt att mäta hur bra en webbläsare är på, men ett ganska vanligt sätt är ju vilken prestanda som vi kan få ur webbläsaren. Det finns flertalet olika sätt vi kan mäta prestandan på. Jag tänkte vi ska titta på tre stycken vanliga sätt att mäta prestanda. Först ut är något som heter Speedometer. Speedometern funkar på det sättet att eh, den kommer att köra 480 stycken ganska vanligt förekommande JavaScript-applikationer. Och eh, slutligen så mäter vi hur lång tid tog det att köra dessa 480 stycken webbapplikationer. Det är inga konstiga webbapplikationer. Det är ganska vanliga webbapplikationer. Kruxet är det att det är 480 stycken av dem. Så det är ganska många olika eh, JavaScript som vi kör. Så vi kör på alla dessa Javascript och ser helt enkelt hur lång tid det tog det att bli klar? Vi kan här se att Chrome och Edge ligger och kämpar om första platsen, Ganska tätt följt av Opera, Brave och Vivaldi. Strax efter det så hittar vi Firefox, Chromium och strax efter det hittar vi Tor webbläsaren. Så Speedometern kommer helt enkelt att köra 480 stycken ganska vanliga JavaScript och så ser vi helt enkelt hur lång tid det tog det för den här att bli färdig. Vi hoppar ja, till nästa test. Jetstream 2 ser till att eh, köra ganska ovanliga och eh, hemskt komplicerade JavaScript. Eh, faktum är att det är inte bara är Javascript utan det är hela webbapplikationer som vi kör här. Jetstream ganska lik faktiskt Speedometern. Den ser till att helt enkelt köra en drös stycken olika webbapplikationer för att se helt enkelt hur lång tid det tog det. Vi kan här i resultattabellen över Jetstream 2 se att de flesta webbläsarna har ett ganska så lika resultat. Lite långsammare går det för webbläsaren Firefox men de flesta övriga är ganska så lika. Så Speedometern körde vanliga Javascript. Jetstream 2 ser till att köra lite mer specifika och tunga webbapplikationer istället. Vi hoppar till den tredje och den sista. MotionMark ser till att använda 3D-motorn i webbläsaren. Den som vi oftast kallar för WebGL. Så det MotionMark gör är att den låter helt enkelt användaren hantera WebGL och rendera ganska avancerad visuell grafik på webbläsaren. Allt i kombination med en ganska bra last på det hela. Om vi hoppar till slutpoängen så kan vi här även se att Chrome och Edge ligger och tävlar om första platsen. Efter de där så hittar vi Opera, Brave och Tor. Ganska tätt följt av den andra varianten av Opera, Vivaldi, Chromium. Strax efter så landar även Firefox in. Så olika webbläsare har olika mått på hur snabba de är. De flesta av de här testen som vi kör hanterar antingen JavaScript eller komplicerad grafik på skärmen. Nu finns det ju många andra saker som gör webbläsaren till en bra eller till en dålig webbläsare och jag tänkte vi skulle kika lite grann på även sådana saker. En webbläsare, precis som de flesta andra program, har ju någon form av en användarupplevelse och ett eh, gränssnittsdesign bakom ytan. De funktioner som finns i webbläsaren skiljer sig också ganska kraftigt åt. Exempelvis så vissa webbläsare siktar på att vara minimalistiska. En del webbläsare är bättre för webbutvecklare. En del webbläsare innehåller specialfunktioner. En del webbläsare är väldigt bra på integritetsaspekter. Alla de här olika sakerna spelar roll. Alla de här punkterna är viktiga. Det beror sig på vem som använder webbläsaren som kan bestämma vilken av de här punkterna som väger tyngst helt enkelt. Vissa webbläsare har en väldigt enkel och minimalistisk design. Eh, vissa har Kanske en ganska rejäl klump av funktionalitet inbyggd i webbläsaren. Vissa föredrar att ha en ganska avskalad webbläsare och lägga på den funktionalitet som behövs. Men funktionalitet som behövs då? Jag kan väl ta och nämna ett par ord om det där också. Tillägg eller extension som det heter i många webbläsare är helt enkelt små program som man installerar i webbläsaren. De här små programmen ser till att ge mig extra funktioner eller förmågor som webbläsaren inte har från start eller som webbläsaren kanske har fast i en ganska rudimentär form. En sak som skiljer webbläsarna åt är själva ekosystemet för alla dessa extensions. Vissa webbläsare har ett ganska litet utbud av tillägg som man kan välja bland. Medan vissa webbläsare har ett väldigt stort utbud av saker som kan installeras i webbläsaren. På bilden här har vi några av de extensions som kan vara bra att känna till. Vi har exempelvis lite olika varianter av adblockers. Vi har Antivirusprogram, VPN-kopplingar och mycket, mycket annat. Vilka extensions man behöver vet man ju bäst själv och det är de extensions som man kanske vill se till att installera. En stor grej i webbläsarsvängen är säkerhet och sekretess. Hur webbläsare hanterar säkerhet, användaruppgifter och andra integritetsviktiga saker skiljer sig ganska friskt åt. På högsta punkten på dagordningen för vissa webbläsare står just integritet och på vissa andra webbläsare så kanske det är användarvänlighet som ligger längst upp på listan. Exempelvis så kan vi då använda oss av privat surfning eller inkognito-flikar och så vidare för att kunna förbättra integritetsaspekterna. Men många webbläsare har istället det här inbyggt redan från start. Kompabilitet på webbläsare, det kan också nämnas ett par ord om. Alla programvaror körs på ett operativsystem. Webbläsare är inget undantag. Webbläsare finns oftast visserligen för ganska många olika operativsystem men definitivt inte alla. Eh, exempelvis eh, Apples Safari-webbläsare är ju väldigt specifik just på Safari-enheter. Google Edge eller förlåt, eh, Microsoft Edge är ju en webbläsare som finns för ja, naturligtvis Microsofts operativsystem men även för flertalet andra operativsystem. Om jag exempelvis sitter på en eh, Playstation och jag vill eh, surfa på webben så kanske bara Playstation Playstation har stöd för en ganska liten uppsjö av webbläsare medan om jag sitter på en Windows-dator så kanske jag har en betydligt bredare palett av webbläsare att välja ibland. Slutligen då så kan vi väl kort och gott komma fram till att webbläsare verkligen är olika. Det finns ingen webbläsare vi kan kalla för att vara bäst. Det finns däremot webbläsare som är bättre än andra på olika saker. Jag bör inte använda samma webbläsare när jag köper skor online som när jag tillverkar en webbshop som säljer skor. Jag bör heller inte använda samma webbläsare om jag ska köra ett nytt coolt shoot them spel i webbläsaren och så vidare och så vidare. Det finns flera olika saker som bidrar till vad som är viktigt just nu när det gäller webbläsare. Idag har vi kikat på en hel del om vad det är som är viktigt i en webbläsare. Det finns många saker som skiljer webbläsare åt. Vissa webbläsare är bra på det ena. Vissa webbläsare är bra på det andra. Vissa webbläsare ger mig som använder den en ganska stor eh, palett av saker att göra redan från start. Medan den andra kräver lite handpåläggning för att man kan använda den på det sättet som hade tänkts. Jag vill att vi med dagens kloka ord i ryggen tittar lite bakom ytan när vi tittar på webbläsare. Du som ser till att utveckla webbsidor bör ha en mindre arsenal av webbläsare. Vissa webbläsare kanske du använder för att utveckla vissa saker i i sajten. Vissa webbläsare kanske du använder för att utveckla andra saker i sajten. Vissa kanske du använder för att testa hur det blev i slutkundens skärm. Så med de orden så lämnar jag Eder och jag hoppas jag har lämnat något att tänka på. Tack för mig.